Den dolda bullish-divergensen i SRSI kan vara på väg att spela ut, men båda linjerna måste hålla sig över nivå 20 och RSI.N måste korsa och hålla sig över MA.N, den gula linjen, för att vi ska kunna gå högre. Jag har uppdaterat den rosa rutan som ett värsta fallscenario. Om björnmarknaden börjar nu så är det troligen botten. Men om vi går högre kommer dessa nivåer att förändras. Jag har också lagt till den gröna rutan som nästa TP-nivå, Take Profit. Efter att ha tagit ut lite vinst vid 3 PA37 är den gröna rutan min nästa TP-nivå oavsett var toppen blir. Detta förutsätter att rekylen vid N60 är färdig. Jag kommer ta vinster utan några känslor, i visshet om att toppen på $36 mycket väl kan nås ändå. Jag kommer se till att hålla alla uppdaterade varje vecka. Nästa vecka kommer 2-veckorsdiagrammet.